FabLab ett framkommet prototypverkstad av Kamstale som åpent för allmänheten. Här av FabLab brukar vi 3D-printere, och vi tar stora plakatprintere, vi tar vinylskjere, en laserskjere, og så gjerne har vi CNC-fräsare. Du kreativer og har husgått innan klæger, list eller några lot som du atlar føre ut i livet, så FabLab akkurat nekka for tid. Jag brukar FabLab till att fixa små problem som är irriterande i det livet. Just nu är vi hot till att häva en liten dögn som är svårt att göra plastik. Så kan du själv för automata för att stötta skandera, köra en program och så få en ut till verkligheten och kunna faktiskt bruka. Det där är blivit 3D-printat, det är en sån gummiringor. Så det är alltså ett steg från att möta teknologi som man kanske bara ser på internet. Det är nog så dåligt att kunna häva en idé som man häver och så kunna för ut och göra den och få en fast till verkligheten. Det är alltså kompetensen när man får, alltså att göra arbeta vid programmen, 3D-modeller, Photoshop, allt det där. Det kan man bruka i näkon forskjellige fält. Det coolaste är att arbeta vid 3D-printaren och laserskäraren och göra ting på en annan måte än man gör i små i folkhögskolan.